Glimt Sport presenteras i samarbete med Rohumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt TV. Och hösten är på gång här nu och det är ju en lång höstsäsong här i... Eller en höstsäsong som hockeyn börjar. Men vi har fotboll också här och det har varit en sommar som... varit både ris och ros här för Degerfors. Men vi har här Thomas Hyllund Olsson. Välkommen. Tackar, tackar. Vår expert här på Degerfors. Det var en månad drygt här sedan vi träffas. Och det har varit 6 matcher här som har spelats då. Och 5 poäng har Degerfors tagit. Vad säger du? Så det är. Jag hade gärna hoppats på 7 poäng. Men 5 poäng är väl... godkänt. Sista matchen mot Kalmar var riktigt bra tycker jag. Nu hade de tagit hem, spelat väldigt tight och spelat på omställning. Jag tror nog att vi får inrikta oss på det. Tajta till bakåt och så chanser får man alltid framåt. Lite stökigt runt Joric och grejer här och mycket nya spelare in. Werner har gjort ett försökt att vässa till det här lite grann. Vad säger du runt det? Nej, men det pratade vi om sist med att jag tyckte inte han hade fått till värvningen ordentligt i år. Men som vi sa sist så blir det han som får sista ordet förhoppningsvis. Att nu har Vukojevic gjort 2. Där kräver jag lite mer ändå. Arbetskapacitetsmässigt finns. Men... ser stark ut tycker jag på något sätt. Ja, lossnar det för han så är det, jag tror, som jag sa tidigare så har han ju varit imponerande på träning vad jag har hört så. Mm. Men sen har de fått in någon nya till en forward där som jobbar och kämpar och stark. Jag tror 1-0 målet sist där så vinner han en duell mot mittbacken, den store i Kalmar där och så spelar fram. Så riktigt bra. Sen Lagerbjälke just från Elfsborg, så täta till lite där bak också. Ja, stabilt. Det känns stabilt med han och så Sebastian Olsson och Granat. Så, Granat hade väl blivit riktigt uppsnurrad mot AIK där vid 1-1 mål. Men annars tycker jag han har varit bra. Riktigt bra. Mm, vi har ju även fler nya spelare som har kommit in. Mörfält. Den här sommaren, man har verkligen fått tag i för grunden här Degerfors hela detta året. Inom gruppen. Ja, Mörfelt har jag inte sett så mycket. Han har ju varit i Mjällby där och så före det var han i Vålerenga förut. Så han har jag ingen koll på. Sen kille från Lund där, ett lite svårt namn att uttala där. Mm. Som har kommit in på sluten och tycker jag också har varit väldigt bra. Det var egentligen ett nyförv som skulle vara med och se och lära lite i år men som jag tycker har imponerat också. Så det ser faktiskt väldigt bra ut måste jag säga. Kalén var bra sist, tung och stark på mitten. Och det behövs, han behöver vara där. Sen saknas ju Gravius, kanske den bästa spelaren av alla. Så. Nu blir det lite bredd i truppen med. Så det ser, jag tycker det ser bra ut. Mm. Men ändå, vad mycket nytta har blivit under året och vad mycket förändringar det har varit. Och ja, man har fått tag i tag och ruska om det lite. Ja, jag tror Patrik har vänt på varenda sten där. Även Solberg och Holmberg. Prova 4-4-2 och nu sist är de tillbaka till 3-3-backslinjen. Med Lagerbjälke så blir det lite stabilare. Och jag tycker det är bra att de kör. Det är det de har spelat förut och det de kan. Och sen att supportrar alltid vill ha fyrbackslinje och så. Jag är väl för fyrbackslinje med egentligen. Men spelar man tajt där så blir det nästan en fembackslinje. Och så har man kanterna av wingbacks som orkar springa där. Så. Nej, det ser bra ut. Som det såg ut i lördags i alla fall. Så. Nu är det ju tuffa matcher framöver här. Så. Det gäller att slå de här lagarna som ligger i närheten. Men sen har man ju plockat poäng mot AIK en pinne och Norrköping en pinne. Så det är redan bonus. Ja, nu är det ju 4 matcher. Få lite mer bonus. Är det Svarberg hemma va? Och Sundsvall hemma. Vi kommer till det. Ja, vi kommer till det sen kanske. Ja. Men nu främst är det ju Norrköping. Mm. Ja, jag tittar bakåt lite grann vad som har hänt här. Och nu när det har Kalmar match här. Det kändes tungt på många håll. Men backa lite grann, tajta till er och spela bra kontringsfotboll. Och Kalmar som var stor favoriter som ska vara favoriter kom inte åt Degerfors. Riktigt. Nej, Kalmar hade ju mycket boll naturligtvis, men de skapar inte speciellt mycket farligheter. Spelar upp i kanter och grejer. Ja, de tajtar till mitten. Det målet de gör Kalmar är när de får in bollen framför Degerfors backlinje. När de hittar in mellan mittfält och backlinje. Och där är Degerfors sårbara, det är väl alla lag egentligen. Men Degerfors speciellt, de får spela ut och så kommer in spelarna. Där har de haft problem när de hittar in i de luckorna där.
då blir det lite hönsgård i Degerfors. Men annars så får de spela på utsidan, där har de där, så har det sett bra ut. Det är att de släppte inte till många målchanser i helgen. Och jag tror det är så de måste spela. Vi tittar framåt här då, så är det ju närmaste månaden. Vi är ju inne i augusti här nu då. Det är matcher här emot några av de här bättre, eller lag som vi kan slå, som Varberg, Sundsvall. Men Norrköping först borta, Varberg hemma, Hammarby borta, Sundsvall hemma. Jag tänker Varberg, Sundsvall tänker jag. Det är två verkliga möjligheter som man måste kanske ta vara på där. Ja, det är 6-poängsmatcher. Kan man ta 6 poäng där och så sno någon poäng med Norrköping borta eller Hammarby där, så ser det. Nu slog ju Värnamo och Hammarby helt. Det var ingen bra alls. Men Norrköping har inte gått bra. De är ju lite indragna där nere med. Så jag tror Degerfors kan ha chans där faktiskt. Mm. Jag skulle kanske nämnt tidigare att Saidi gick till Hammarby också. Men man har ju fått in spelare här. Så vad tänker ni för hösten? Jag var ju för att sälja Saidi. Jag tyckte han spelade lite för sig själv och så. En jättebra fotbollsspelare och så. Men han lite som Djordjic. Nu har inte Djordjic som är på slutet. Så det får vi också se vad som händer. Men jag tror de måste ha spelare som brinner för märket Degerfors. Och som Solberg och Holmberg gör. De lever ju verkligen för det där. Får de in det i gruppen att kriga för Degerfors. Och jag tror det är sådana spelare. Så det ser ut som det var, har kommit in sådana. Som verkligen ger allt för laget. Mm, han måste ha varit ruggigt tungt för det här. Som där rinner rödvitt blod i kroppen på dem. Och så ser de, eller Djordjic här inte liksom taktar in i detta. Nej, det var väl inför Sirius borta där han var på nattklubb kvällen. Sen om man var längre var så där. Men det är inga bra signaler. Han skulle åka med bussen egentligen tycker jag. Och speciellt när det läget är som det är så behövs det verkligen kriga ihop oss. Och så. Nej, det var inget bra. Jag har ju stöttat Djordjic i förut lite och sådär. Men jag får ge mig där att jag tror, om man inte spelar så tror jag det är bättre att göra så än faktiskt. För ja, så tror jag. För klubben annars då, när vi tittar framåt här nu då. En sån match som Varberg, Sundsvall, kommer det. Jag tänker på Kalmar-matchen här när man backar väldigt mycket, kommer man att. Hur kommer man att tänka taktiskt nu? För det här funkar ju väldigt bra för dem att backa lite mer. Nej, men jag tror att det är så man får spela. Takta till bakåt och chanser får man alltid framåt. Nu har de en bra spets framåt och även stabilt bakåt. Så släpp in noll, eller ja, helst noll. Men kan man hålla ner det till ett mål så man gör ett eller två framåt. Sen när de väljer att spela hemma mot Sundsvall och Varberg, att man kräver att man ska ha 3 poäng där, det vet jag inte. Men det viktigaste är att hålla tätt bakåt och så jobba därifrån. Nu spelar de lite tajtare med inte chansa lika mycket. Och till och med Sebastian Olsson drog iväg någon rensning och det är inte så vanligt. Men det är rätt signaler tror jag. Städa framför egen kasse och så. Han har ett väldigt bra skott, han Sebastian Olsson. Han funderar på någon, varför får inte han slå en frispark för nära mål och sådär. Ja, det vet jag faktiskt inte. Nej, det är väl Gravius, men det var inte han med sist, men nej, det vet jag inte varför faktiskt. Det har jag ingen svar på. Lagarna där nere här nu då, de här 3 poängen som man fick mot Kalmar här, det skjuter ju in jättemycket energi. Man går förbi både Helsingborg och Sundsvall. Vad tänker du när det gäller Helsingborg och Sundsvall? Nej, jag står fast vid att de är sämre, mycket sämre lag än Degerfors. Och jag tror att man får rikta in sig på kvalet och allt annat är bonus. Men det är klart att de här matcherna mot Sundsvall och Varberg sen, det kommer bli avgörande. Och sen kan man ta lite poäng av topplagarna där, de andra lagarna, så är det bra. Men det gäller att hålla de två bakom sig. Tror du fortfarande att det kommer hända mycket i laget här med förändringar och så? För det har ju varit så i princip hela året, eller? Menar du med nyförvärv och så? Ja, eller? Att de kommer rakt in i laget. Det ska vara en spelare till sig ju. Värnar att det ska komma in. Det ska vara en kille som ska göra skillnad. Ja. Vad kan det vara där de spelar långt fram i laget? Jag hörde att det var en forward typ. En offensiv spelare. Sen om det är rätt eller om de behöver in en defensiv. Det är klart att då får man in en som gör en massa mål så är det ju bra. Jag tycker att det ser stabilt ut bakåt också med de 3. Så håller det. Garanterat. Så det, Värner vet nog vad som ska in där så. Jag litar på honom.
Vi pratar Solberg, de trodde i gruppen här då inför hösten. Och nu hörde han hur pratar man i gruppen här när då Solberg och Holmberg och ledningen med laget inför ja, höstsäsongen här då? Nej, men jag tror det. För det blir lång och tufft den här. Ja, det kommer bli jättet. Det kommer bli som förr och ända in i kaklet. Men den här poängen var ju, de här segern var ju enormt viktig. Förlust i lördag så tror jag, då hade det, då vet jag inte vad de hade gjort. Och då hade det väldigt små marginaler. Jag var ju nästan inne på att Kalmar skulle kvittera ut. Det kändes som att det var ett sånt år att 2-2 han kommer. Men de skapar inte speciellt farligt. Så inför höst, jag tror att de, som jag sa sist, de tajtar till bakåt och så ser till att få ihop gruppen. Och hade, jag hörde Solberg snack efter segerna och samlas på planer att det var tryck det var. Det röst till lite i mig när jag hörde det där att kan man få allihopa att dra åt samma håll nu och så är det, då ska det gå. Mm. Det är så att Sundsvall har slagit Malmö och det har ju varit mycket konstiga resultat i ett lag som Malmö till exempel att tappa 18 poäng redan i allsvenskan här. Kan det bli så att det blir lite svårare att slå de här topplagarna nu framöver hösten här tror du? Ja, det att tror de jag. De stabiliserar sig lite då? Det sämsta kan det vara att Hammarby fick stryka Värnamo. Det är bättre om de hade vunnit med 4-5 mål där och sen kommit Degerfors och fått den här den lite överlägsna attityden att det här vinner vi lätt. Då hade Degerfors kunnat ta det. Nu tror jag det blir tufft mot Hammarby borta. Nu kommer de inte göra samma misstag igen utan att vara helladdade. Så det var jävligt synd. Mm, nyckelspelare som du ser inför hösten här då? Ja, Lagerbjälke och backlinjen. White man. Det var ju ett tåg som det var både tufft bakåt och framåt men ja. Kanske lite bättre bakåt nu. Ja, det tycker jag. Sen tycker jag Whiteman var ute mot Mjällby. Han nästan som fått ta på sig bägge målen där, tyvärr. Där borde de kunna ha knutit ihop i alla fall en poäng. De borde kanske tre till och med. Men det är så små marginaler. Det går så fort och ett litet missförstånd och så pang 1-1. Och så 2-1 kommer. Kalén gör en brytning och så halkar lite och tappar den. Och så en sidledspass och så smäller den upp den i taket 2-1. Och så är det 0 poäng. Och precis så att det skulle gå emot. Det här mot Kalmar var enormt viktigt. Det är de där små grejerna att man vinner en match och får lite energi. Och det blir lite lättare att träna. För det måste vara tufft att träna också hela tiden. Det har varit jobbigt för laget. Jag hade tankarna här innan den här matchen att de har värvat spelare. Kan det vara superettaspelare? Vad bra är det? Men det visade sig att det fanns ju en del hos spelarna. Ja, absolut. Jag tycker att han förvarar den. Omar Faraj. Faraj, det. Mm. Ja, jag tyckte han var riktigt bra. Stark och bra target och en riktig krigare. Nej, men jag tror att den här segern får med träningar och allting. Det lyfter hela föreningen. Mm, det är ju först börjat lite publikstöd här också. Under hösten här också. Då. Det är ju två fina hemmamatcher. De är Varberg och Sundsvall. Har du något att säga till folk? Varför man ska komma till Stora Valla? Du som har det i själen. Ja, men så är det. Speciellt när det har gått låt lite tungt. Då vill man ha publiken och då tar man de där extra meterna och spelar inför ett fullsatt Stora Valla. Det är ju fantastiskt och det lyfter spelarna. Så är det. När det blir lite tryck och nu var det över 4000 igen. Men vi borde kunna klämma in 5000 varenda match i slutet här. Det gäller så mycket för att få se allsvensk fotboll på Stora Valla nästa år. Mm. Varje match är helt unik egentligen att det ska kunna gå och spela allsvensk fotboll. Men publiken betyder så mycket. Mm. Så är det. Vi tittar, Degerfors är ju lillebror här och krigar varje år. Och man behöver och lyckas med de här värvningarna och få ut absolut mesta av det han har. Ja, där är ju Werner har ju varit fantastiskt där. Och hitta de här spelarna som inte har blommat ut i andra klubbar. Och så blommar de ut i Degerfors och så säljs de vidare. Jag vet inte, Saidi från Norrby. Nu vet jag inte varför han inte gick till Älvsborg. Men det kanske är någon hund och katt där. Jag vet som Degerfors eller Bro. Men hamnar i Degerfors och så utvecklas ännu mer och går till Hammarby. Och säljs för 4-5 miljoner. Det är ju kanon. Men det är ju så Degerfors måste jobba. Det är ju svårt att köpa färdiga spelare som kostar 5-10 miljoner. Det kan de inte. Det finns inte ekonomi. Vi får hoppas på det bästa här under hösten, Thomas. Ja, absolut. Mm. Och till er andra här då,
Du får ha fortsatt bra här och vara beredda under hösten här. Det kommer mycket hockey, det kommer fotboll, det kommer komma lite av varje här på Glimt TV. Och vi följer oss naturligtvis på Zappa, Tele2, Telia, Glimt.tv, vår egen playsida. Vi finns även på YouTube. Så nu tar vi tag i detta, för nu är det höst och nu är det igång igen. Bara bra. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.